Ho, ho, ho! God jul allihopa där ute på Kebbe AB. Det är julafton den 24 december. Det är alla ni, P12 bland annat, som kollat på mig har längtat efter. Och även jag. Jag vill passa på att önska er en god jul. Hoppas ni har fått många goda presenter och att ni har att ni har det bra på julen. Och jag tänkte inleda denna julen precis som jag har gjort de två tidigare jularna här på Kebbe AB med en liten dans. Så om jag knäpper här med mina fingrar så kommer tomten att komma. Ja, men vad fan? Squid Game. Va? Jag skulle bli en tomte. Jag antar att jag inte har någon tomte direkt här hemma. Och det är Squid Game hype detta året. Och alla ni som kollar gillar väl också Squid Game. För Squid Game är ju den bästa serien. Men jag tänkte bjuda på lite juldans istället. Vi skiter i denna Squid Game skiten och så kör vi en juldans med lite tomtar och annat gött. Stopp. Vad är det som händer? Jag fattar inte. Det här var sjukt pinsamt. Men oj, här kommer ju tomten på besök. Men, och Rudolfsar upp i luften. Kolla, wow. I alla fall, jag hoppas att ni gillade lilla julintrut. Det finns ju två intron för tidiga år, exakt samma dag, 24 december, julafton. Men i dagens video får jag bara luta julgranar som jag har gjort de två tidigare åren också. Lämna jättegärna en tumme upp om ni gillar mig. Subscriba och använd supporta Creator Code Kebab i shoppen om ni vill supporta mig. Och ge mig den bästa julklappen. Så får ni ha en god jul. Hej. Den då? Nej, den. Vitt är alltid nice, eller hur? Vi kör den. Vitt är alltid nice. Kom igen nu då, var något bra. Way! Vad gillar vi mer då? Det då, det här mysteriska gröna tar vi med. Kom igen, vart skin? Vart skin? Wow! Hey, nice. Bara i luta julgrana. Vet ni någon stad som har en julgran automatiskt? Jag vet att det finns en Daily Bugle. Nu när jag har sett Spider-Man på bio så vet jag också vad Daily Bugle är. Någon som vet det eller? Visste ni att det är Spider-Man-staden detta? Alltså denna staden är ju med i Spider-Man-filmen. Här har vi OP-glidern. Använder alla denna glider nu. Här bor ju Spider-Man. Det här är RIP. Jag kommer inte ens nå fram till granen. Kolla nu, han är joinkade. Är ni med? RIP. Kör vi här då. Julgrans loot. Give it to me baby. Där har vi den. Det är det jag får använda och det. Det här är RIP. Där har vi en. Okej, det är de här jag får använda om jag inte hittar någon annan gran. Finns granar i alla städer eller? Hur ligger det till? Present. Där kan man väl få kanske shield ur. Ja, det var ju skitbra kastat det med. Jajamensan. Det här är RIP. Här är någon bredvid mig nu. Alltså undrar om någon i hela världen har lärt sig i denna staden. Tror ni att någon i hela världen har lärt sig i denna staden än? Daily Bugle. Det är här den här reportern sitter i Spider-Man och rapporterar om Spider-Man. Ni vet, han som är arg. De som har sett Spider-Man, de vet. Ja, det kanske är ändå en helt okej skinkombi jag fixat ihop här. Tobey Maguire, the real Spidey. Här har vi en. Nu jäklar ska ni se på aim. Kan inte jag hitta Spider-Man ska jag här uppe eller? Då är ju frågan nu, hur kommer man över till det huset? Finns det något hemligt knep? Finns det något hemligt knep? Det är ju för fan en. Han har 1 HP, nej skojar, han har 101 HP. Alltså det är bara jag som inte hänger med den här Spider-Man. Mina ögon hinner typ inte med och se. Oj. Och se var de landar typ. Jag bara sprayar. Han är död.
Det här är en riktig spray and pray-säsong. Den som säger något annat har fel. Har ni någonsin sprayat så mycket som ni sprayar denna säsongen? Oj, den får jag inte ha så. Alltså, är det någon som har sprayat så här mycket ever i Fortnite som man gör denna säsongen? Det är en riktig spray and pray. Nu behöver jag ju dock... Jag ska gå och hämta någon annan julgran. Jag vill ju ha en tjocka med. Kolla här, jag ska lära en grej. Om man gör så här, man bara trycker en gång, så är det man rotatar snabbast. Var det någon som visste detta? Det här lärde jag mig idag när jag såg på någon stream. Är det någon jag har lärt detta nu? Eller har visst alla om detta? Det här är OP rotate. Alltså det här går hur snabbt som helst. Alltså, va? Ah, okej. Okay. Kolla hur långt jag kom på en sekund. Finns det granar i Sanctuary? Visste inte. Om ni inte visste får ni ge mig lite cred, okej? Okay? Jag faktiskt lärde jag någonting. Det är inte varje dag jag gör det. Okej, okay, vi ska till Sanctuary. Kolla. Alltså, hur känner ni nu när chapter 3, 2 är väck? Är det någon som känner så här, fan, jag saknar Holly? Är det nog mer än mig som sörjer Holly? Att Holly inte finns längre? Eller är det bara jag som saknar Holly, eller? Om ni fick välja en grej som ni saknar ur chapter 2, vad skulle det vara? Vapen eller städer eller vad som helst? Någon bot kanske, någon NPC. Vad är det ni saknar? Han där har ju tappat det, den botten. Jag saknar nu, så som det var senast, så är det nu flinten. Alltså fattar vi, jag där flint nu. Alla lär ju sakna pump. Alla saknar pump. Jag har fått höra dock att man kan få pump ur vending machines. Här har vi ett träd, det jag får här får jag använda. Åh, jag får såklart det samma. Wow, okej, Jones. Finns det träd i Jones eller? Alltså folk har sagt att man kan få pump och vendingmaskin. Att det är typ såhär 0,00001% chans. Här har vi julgranar. Oj, fan, vi har klädd på Peppis. Shoutout till Peppis i julens hjältar. Wow, okej. Okej. Alltså jag kan ju inte döda den här med den här grejen jag har, eller? Nej, det här är kört. Jag har ingenting. Jag har inga mats. Vad behöver jag göra? Jag behöver landa i en buske och aima ner honom. Kom nu då! Japp, det var det. Så var det med det. Okej, okay, jag behöver en julgran mer, känner jag. Jag behöver hitta en till julgran. I feel it in my fingers. Har någon hört den här låten? I feel it in my fingers. I feel it in my toes. Det var den första låten jag lärde mig på gitarr. Hur kan denna vara olutat? Är detta typ en ödestad? Alltså kom igen nu. Nej, alltså det känns som att man får samma. Alltså tre lika. Det känns som att julgranarna har typ samma loot. Det var likadant, kommer du ihåg när jag lootade valvet och jag fick typ så här sex snipers. Har en julgran en kista så kommer alla julgrans loota ha samma. Nej, här har vi han. Åh, det är en bushcamper, det är en bushcamper. Kolla nu. Han måste tro jag fuska. Där har vi han, han är död. Oj, jäklar. Chilla mannen! 3, 2, 1. Så, vi drar. Det är ett svett. Ett svett jag har att göra med. Gömmer man sig i denna vassen eller? Är jag helt gömd här allihopa? Eller hur funkar denna vassen? Och då är detta som en buske 2.0. Kom igen nu då, kom at me. Alltså den jäkla sprayen, den var riktigt skön du. Jag har typ inga mats. Det är någon under mig. Där är en, okej? Okay? Ah, det är en two-shot. Just det. Jag dog ju i början. Där har vi en kill. Jag dog ju en gång i början. Just det. Alltså, nu är det campigt värre. Brukar ni sitta så här och campa, eller? Här kan ju vem som helst snipa mig. Oh. Det som är så skönt är att jag vet att ingen kan one-shotta mig med sniper. Han är till HP. Fan! Åh, jag blev förbannad! På riktigt! Vad är det för jävla skits? Spider skit. Alltså det finns inte. Shotgun denna gången. Tackar. Tackar. Så ja.
Let's go, Britt-Marie. Köp fan. Här har vi en. Fy fan vad han lasar mig. Alltså jag undrar vad detta är för något. Är det en pleb eller vad är det? Jag bara sprayar. Han är död. Tjugo. Miss. Okej. My god. Åh, han har 3 HP. Nej, nu är det en till då. Achilles häl. Det där var ju en pleb deluxe bot. Det var för fan en groda jag sköt på. Ser man skillnad på grodor och människor denna säsongen? Vad fan, inga skott. Hur kan man ha noll skott? Alltså jag fattar inte hur man kan gå runt med noll skott. Då har jag noll skott och noll kills. Där nere är han. Okej, jag måste spara skott. Jag har massa SMG-skott och. Kolla här. King of the hill. Han måste dö. Man ska inte leka med Spider-Mans grejer när man inte har riktiga Spider-Man-krafter. Jag har sett Spider-Man och han dör inte för att fall damage. Spider-Man kan trilla ner från helikopter utan att dö. Nice. Är det värt att ta Spideys grejer? Ja, det är det. Vi kör på det. Nu var det någon som flö. Frågan är om det var han här under mig som flö dit. Sen min fall damage death förra gamet så vet jag inte om jag vågar hoppa ner och förlita mig på. Han kör moppe. Oj, oj, oj. Här kan jag dock bli skjuten av en sniper. Han är cracked. Det ser ut som en noob. Så jag tror jag vill spara honom. Okej? Okay? Jag sparar alltid noobs. Han däremot. Nu har jag det. Där har vi dagens challenge. Allihopa. Vinna genom att bara loota julgranar. Där har vi det. Gillar ni denna videon? Dra en fet tumme upp. Jag ska inte försöka jinxa något nu, men... det känns ju... inte som man har en Janne. Fan, men nu är det jäkla i moving. Och jag ser ju inte zonen. Jag har jinxat det. Jag har jinxat det. Allihopa. Jag har jinxat det. Jag har jinxat det. Jag trodde zonen skulle gå åt andra hållet. Jag trodde zonen skulle gå åt andra hållet. Jag ser inte zonen. Åh, jag jinxade! Alltså, vad fan? Vad händer? Hur kan jag jinxa en sån? Alltså, det här var ju världens jävla pleb. Nu kör vi här. Försök nummer 3, 4, 5, 6 eller 7. Sniper. En sniper. Men vad roligt, hörni. Här har vi lite granar. Kom igen nu då. Ge mig något fett. Den tackar jag för och den tackar jag med för. Nice. Och här har vi en till. Och den tackar jag inte för. Men där har vi det. Här har vi, gott folk. Det var länge sedan jag var i en fight. Men nu är jag igen. Eller inte just nu, men snart. Rakt i facet. Jag trodde man inte att pumpen skulle ta så mycket från det avståndet. Men det gjorde den. Eller tillräckligt. Är det dags för Skybase? Men varför skjuter han på mig, bot? Alltså nu är det många här.
Har en jävla tallrik i vägen. Hjälp mig nu! Nu är det sandwich. Sandwich. Jag skjuter ner dem. Jag vill inte vara någon party pooper eller så, men... jag gör det. Kan jag skjuta ner dem här ens? Såja, Britt-Marie! Kör för fan! Lite fall damage kills, det gillar vi. Jag slänger snipern till och med. Snipern är huttad. Känns som en grön sniper är totalt värdelös. Är det en riktig slurp truck det där? Han måste hata mig nu. Oj vad han hatar mig. Jag ser inte zonen. Kolla nu han här. Han har byggt som en riktig... vad ville du? Ha? Kut på baten finns småsten. Hur många gånger ska jag behöva säga det? På riktigt. Hur många gånger? Ja, jag behöver säga det. Han lekte Allan Ballan. Ja, det gör han med. Ah, jag blev förbannad! Fan! En låda, alltså. Köp en lott. Skärplock. Holy Spirit activate. Jaha, då är det denna gröna jag får använda i detta gamet igen då. Det är så vi rullar på Kebabie. Är det någon jäkla festival? Men du har ju fått en julpresent. Då ska man väl inte hålla på och hålla på eller? Jag har aldrig sett dem här innan. Nej! Jag har 11 skott. Jag har 11 skott. I'm out of here. Sanctuary David till. Så, nu har jag inga skott. Jag har inga skott. Jag vill kasta loss. Lära mig slåss. Jag har inga skott, för fan. Jag har noll skott, Emme. Han kommer inte vilja ha frid. Det är ingen frid och fröjd på honom. Han vill ju, han är bara ute efter blod. Är detta någon Star Wars-musik i en bil, eller vadå? Alltså, han måste jag ju bara döda. Jag har inte tid med dig nu, för nu ska jag stå och campa zonen, okej? Okay? Det där är en pleb. Så han har ett HP. Han snodde all mina grejer där inne. Fan med. Jag kommer aldrig ta det med en sån här. Fan med. Snälla, snälla, snälla. Ladda, ladda, ladda. Mamma mia, mina. Det är löjligt för man kan bursa med denna. Och denna är till och med nerfad. 200 skott. Alltså skotten sugs. Vi har två där borta, två där. Det är de som är kvar. Jaha. Gott folk. Is this the end eller? Se för fan till zonen. Se inte zonen. Ah, nu ser jag ju verkligen den zonen. Okej, jag ska dit. Jag är död. Alltså, var är zonen? På riktigt? Där är zonen. Jag ser zonen. Var är zonen? Ah, där. Ser ni zonen? Allihopa. Där är zonen. Där är zonen. Jag ser inte zonen. Alltså på riktigt, jag... var fan är zonen? Nu ser jag inte den. Nu ser jag inte zonen. Där är den. Ni ser. Alltså kolla denna.
Det går inte, jag kan inte fokusera på döda för jag ser inte zonen. Vad är detta för inställning? Jag ser inte den, det är helt omöjligt. Jag kan liksom inte spela endgames. Nej, jag gör upp allihopa, jag gör upp. Jag har försökt detta nu i typ en timme och 40 minuter. Det går inte att vinna när man bara lotar julklappar. Det gick 2019, 2020, men 2021 så är det rip. För man ser inte zonen. Annars hade de varit döda. I alla fall, se ni detta på YouTube. God jul, gott nytt år. Tumma upp denna videon. Subscriba så ses vi. Peace out.